Välkommen till en ny video. Vi är tillbaka på ett gammalt ställe. Vi har släppt en video härifrån faktiskt. Vi var här i somras och påbörjade en gallring. Men då kom det någon jäkus med regn. Det var väl någon typ av rekord. Jag kommer inte ihåg, men det var väl... Ja, det var 10-15 millimeter per dag liksom i 1-2 veckor, så att det höll inte alls. Och sen när det är så här mycket gran och sånt så är det inget bra att vara där och gallra då. Så då avbröt vi den och så tänkte vi att vi avvaktar lite tills det blir vinter igen. Så att nu är vi tillbaka på betydligt bättre bärighet då. Nu är det tyvärr väldigt mycket toppbrott här. Som den här granen egentligen vill man ju inte ta. Men ni ser ju att toppen är av. Snöbrott. Fläckvis på den här gallringen så är det enormt mycket toppbrott. Så då man får nästan ta ett himla stort uttag. Det är liksom det kan vara 60% som är skadat. Så det är som tråkigt. Men man kan inte göra så mycket. Man måste ju ta bort dem då medan de fortfarande går att använda så de inte dör. Så ja, om ni undrar varför jag tar lite hårt ibland så är det därför. Det är som den här, jag vet inte om ni ser det, men den här är av halva toppen. Det är ju en av fördelarna att vi kör enkelskift då. Vi kör ju ofta när det är dagsljus och då kan du ju se de här topparna. För när det är mörkt då ser du ingenting. Här är en till topp. Så det är lite tråkig gallring, men så kan det vara. Här har vi alla de här 5 granarna, 6 granarna är skadade här. Så att, och det är liksom, det har ju hänt förra vintern, så det är ju, vi är nu på sista liksom, de är fortfarande vid liv så det går att göra barmassa av dem. Hade man väntat ett år till då hade det bara varit något torrpinnar. Så det är väl tur i oturen att det har hänt innan vi gallrar då. Det är tråkigare att gallra först och så sen går allt sönder. Och flerträdsarmarna pajade nyss, för ni som undrar varför jag inte kör dem. Det är en tryckställare, tryckreducerare som brukar gå sönder, så att jag tror att den har gått sönder nu igen. Vi har ju lite drön och bilder härifrån som jag tänkte att ni skulle få se. Både från i somras och nu. Så att då får ni se och jämföra lite. Det kan ju vara lite kul. Ser ju alltid glesare ut på film. Det är ju kanske inte riktigt så gles som det ser ut på film, men det är lite väl glest ibland. Det är inte optimalt. Och det var ju ett tag sedan vi körde en sån här hyttfilm. Vi har varit inne på verkstad nyligen, så vi kom nyss ut. Idag är det... Vad är det för dag idag? Det är tisdag. Vi kom ut från verkstaden förra veckan på onsdag eller torsdag. Så vi har hunnit köra några skift. Vi packade om lyfttuben. Den började läka. Vi packade om cylindern i utskjutet. Och så skimsade vi om det och bytte alla glidklackar där. Vi bytte massa slang till aggregatet, vad var det mer vi fixade? Vi fixade sågkedjeoljan, smörjningen funkar lite dåligt. Det var fullt i en sil där så vi fick rengöra det. Fixa flerträdssystemet, den hade slagit sönder lite stoppklackar och grejer.
Ja, det var som en allmän översyn. Och så var det en inspektion också som vi passade på. Det är väl som skönt att få göra sånt i förväg liksom, att vi passerade verkstaden så då passar vi på att svänga in där. Så slipper man de här oförberedda stoppen som oftast tar lång tid då, för då du förlorar mycket tid i att stå och vänta på delar och grejer. Så att, ja, men det är skönt att passa på att göra sånt när man väl är inne på verkstaden. Den här videon är i ett betalt samarbete med Maskinera.se. Det är en auktionssajt där man kan köpa och sälja begagnade maskiner. Jag är ju själv inne en del på såna här hemsidor och kikar runt lite. Och är det något man verkligen uppskattar så är det ju en enkel och tydlig hemsida. Bra struktur, tydliga kategorier och nischer liksom. Det ska vara enkelt och tydligt. Det är även väldigt lätt att lägga ett bud, även att följa en budgivning. Och självklart så finns det autobud om man tycker det är smidigt. Så känner du dig sugen på att bara kika eller kanske buda hem en begagnad maskin, så tycker jag att du ska gå in på Maskinera och se vad du hittar. Många begagnade maskiner är ju väldigt bra skick och har en betydligt längre livslängd än vad många tror. Vi säger stort tack till Maskinera som gör det möjligt och fortsätter med de här videorna. Det är ju alltså, ja ni ser ju det, jag vet inte om man kan rikta kameran kanske lite, men ja, det är jättemycket toppbrott, tyvärr. Det är ju nästan på gränsen så att det här hade kunnat sluta verkas istället och få börja om. Vissa partier här in, den här gallringen är ganska stor, nu är vi som i ena hörnet. Vissa partier tycker jag absolut borde kanske ha slutat verkas egentligen. Där var det väl ännu mer skador än det här.
man får göra det bästa man kan och så får man hoppas att den skogen som nu blir lämnad, att den får stå kvar orörd och inte blåser ner och blir skadad igen. Så att får det här nu stå i några år, att man har lite tur, då kanske det kan återhämta sig hyfsat och bli någonting. Vi har ju även lite nya videos på gång framöver. Det blir som, ja men det tror jag kommer uppskattas. Det blir en serie, kommer heta typ Lär dig köra skördar eller någonting. Den kommer bli flera delar. Vi har spelat in några avsnitt redan. Den kommer väl släppas här kanske mot våren. När vi delar upp det liksom i olika avsnitt då, så börjar vi med liksom basic grejer i avsnitt 1. Bara man får se skördan. Och så sen får man, ju längre avsnitten går, ju mer får man lära sig. Och ja, jag tror att det kan bli bra uppskattat. Och sen funkar det bra kanske vi även kör en sån då med skotaren framöver. Så det är väl, ja, det är något jag ser fram emot, det blir roligt. Det är väl som jag sa tidigare också, det här med skador och att vi avbröt posten. Det hann ju bli lite skador när vi var här och körde då på sommaren. Men det var bara på basvägarna. Och som ni då kanske har sett på de här drönarfilmerna, så fanns det redan gamla basvägar från en tidigare slutavverkning. Och sen hade markägaren grävt till dem så att det var som en fyrhjulingsväg där. Och så var det en gammal kraftlina också som var redan upphuggen. Så att liksom när vi körde då på dem så var ju de sönderkörda. Så att de kommer vi återställa i sommar med grävmaskiner vi har köpt dem. Så att det kommer nog komma ännu mer videos härifrån faktiskt. När vi fixar det då. Och det är väl liksom då det gör inte, det är sånt som händer liksom. En basväg går ju att rätta till, men det är ju värre om du börjar köra sönder så att det blir liksom körspår inne i en sån här gallring. Det är ju jättekänsligt när det är granskog, så det är ju inte bra alls då. Så det var ju därför vi avbröt den här posten då. För att inte göra liksom körspår in i gallringen. Så att när det bara hade regnat lite i början, då var det bara körspår på basvägen. Ja, men då tänkte vi att slutar det regna nu kanske det går. Och det här får vi gräva till då. Men då sen regnade det på ännu mer och då började det bli liksom att det vart mjukt liksom inne på stickvägarna. Och då avbröt vi då, så det var ju som bra att det inte hann bli skadat på det sättet. Jag vet inte om ni ser på kameran, men de är ju, ser ju här att det är ju toppbrott liksom på. De är ju inte jättefräscha, men det går ju som barmassa i alla fall. Här är 2 till. Nej, och då avbröt vi med skördan direkt och vi avbröt även med skotaren direkt, så att det låg ju kvar massa virke då. Och det var vi hit i början på vintern och skota ihop, så att när det hade frusit då och innan snön kom så var vi och skota ihop det. Så att det är alltså 3:e gången vi är här nu då med skotaren gången. Så att ja, så kan det bli ibland. Det är ju tyvärr vädret, det är ju väldigt styrande i den här branschen. Man är ju ganska beroende av att det ska vara passande väder för objektet. Hade det bara varit normalt regn hade det ju funkat alla tider, men när det blir så där extremt då blir det nästan, det spelar som ingen roll hur backen ser ut, det blir körskador liksom. Så att då flyttade vi på en väldigt stenig posta på egen skog istället, så att det går ju ofta lösare på så sätt. Det är ju, jag hugger som en kantväg nu. Jag vet inte om ni ser här nere är det ju en väg som jag har huggit närmare blötområdet. Och nu hugger jag som en ny kantväg då, som blir en basväg. Så kommer det gå ner vägar på den vägen jag är nu. Så slipper vi dra hela basvägen och alla vägar där nere.
Man ska gärna inte lägga huvudbasstråk och basvägar nära blötområden. Så det är en sån väg jag hugger nu, en liten kantväg. Och det är väl därför det är lite sämre skog här nere också. Det är som en blöt kant, så det är därför det är lite al och lite björkar och lite mindre skog. Ja, här ser ni ju. Tyvärr ser det ut mycket så här också av skogen som är kvar då. Mycket röta i området. Så det är också tråkigt. Och det var väl det jag tänkte säga tidigare. Liksom, när man gallrar granskog så här så ska man väl egentligen, enligt mig då, ofta försöka göra det vintertid om det går. För att just undvika att det ska spridas röta. Nu har vi ju det här stubbbehandlingen, så vi sprutar ut en svamp då, som ska motverka det på sommaren. Men ja, jag vet inte riktigt hur bra det funkar. Jag tror att det är bättre med vinter om det är möjligt. Sen är det ofta väldigt blöt mark liksom, där det är granskog. Så att går att ta vintertid är ju det absolut bäst. Det har man igen. Även om avverkningen kanske blir lite dyrare så är det nog verkligen värt. Så det, ja, ni ser ju här, alltså det, jag kan försöka vinkla upp kameran lite. Det är ju alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 träd av 15 som är skadade här. Så det här är väl det här är väl en sån här fläck jag pratar om som är lite extremare. Så kanske man kan hitta en fläck här längre bort sen som är lite bättre. Så då får man försöka lämna lite mer där då för att kompromissa lite grann liksom, så att det står kvar ändå ett bra snitt. Men ja, det blir inte riktigt optimalt. Så är det. Ja, men då har ni fått sett lite topplottkörning, lite gallring i skadat bestånd. Det här är väl väldigt sällsynt. Det är ingenting vi gallrar i ofta, men plötsligt händer det och då får man göra det bästa av saken. Så att jag tänkte att ni skulle få se en liten snabb video från det också.